Hejsan, det är den 27 juni och tobaken har suttit i backen i 3 veckor ungefär. Plantorna har rotat sig väl till slut och det känns som att de börjar ta sig riktigt bra faktiskt, trots allt. Jag var ju lite orolig förra avsnittet. Här har vi bondtobaken som är av sorten rustica. Den ser väldigt annorlunda ut jämfört med den tobak jag är van vid att odla. Väldigt små blad har den. Intressant. Och som ni ser så har den redan blommat och skjuter tjuvskott, tyvärr. Björkö Burley. Den har tagit sig riktigt fin tycker jag. Inga tjuvskott eller blommor på den. Enekulla hybrid. Den har också tagit sig riktigt bra faktiskt. Men även den har skjutit tjuvskott redan nu. Det är ju en korsning av tabakum och rustica och precis som bondtobaken så fick den tjuvskott nästan på en gång efter utplanteringen. Virginia Brightleaf. Den växer fantastiskt bra. Tror det är den sorten som har tagit sig bäst av alla sorter. Och jag har inte upptäckt några blommor eller tjuvskott på Virginian, så det känns skönt. Här har vi också Virginia Brightleaf, men den har drivits upp inomhus fram till utplantering. Den växer aningen bättre än den som har stått i växthus, men det är marginellt. Den var ju, som nämnts tidigare, kraftigare än de övriga plantorna vid utplanteringen, så lite försprång har den ju. Inga tjuvskott eller blommor på den här heller. Till sist har vi GC1, som också är av sorten rustica. Jag kan säga att jag redan nu anar att det här kommer bli en favorit. Fan vad snyggt den växer. Men likt de andra 2 sorterna av rustica så har även denna skjutit tjuvskott direkt efter utplanteringen. Så det verkar vara någonting som de har gemensamt, rustica-sorterna. Du tittar på Odla tobak i Sverige. Hjärtligt välkommen. I detta avsnitt av Odla tobak i Sverige så ska vi rensa ogräs. Rensa ogräs är det absolut tråkigaste som finns när det kommer till odling. Men för mig är det viktigt för jag vill att det ska vara hyfsat fint och prydligt i tobakslandet. Åtminstone i första halvan av säsongen. Mellan plantorna kommer jag rensa med en sån här. En bygelhacka, eller pendelhacka har jag sett att det heter också. Den går bra att riva runt i jorden med mellan plantorna medan plantorna är små och när man fortfarande kommer åt mellan plantorna. Bygeln går några centimeter ner under jordytan och skär av rötterna till allt ogräs. Ogräset låter jag ligga kvar på ytan där det så småningom bryts ner. På det här sättet behöver jag aldrig stå på knä eller böja mig ner. Väldigt smidigt. Det här kommer jag bara göra en gång. För att senare på säsongen så kommer plantorna vara för stora för att man ska komma emellan. Jag kommer bara rensa landet på ogräs en gång i år. Det är i alla fall min plan. Jag tror inte ogräset kommer bli något problem sen när plantorna satt fart och blivit stora. Och det känns som att det är viktigare att lägga tid och energi på att klippa blommor och tjuvskott istället. Runt om odlingen kommer jag att harva. Det är därför jag har planterat landet med god marginal från åkerkanten. För att få gott om utrymme för att lätt kunna vända och svänga med traktorn. Jag kör harven så nära plantorna som jag bara vågar. Och när det är gjort, då är utkanten klar. I gången tvärs igenom landet är det samma sak. Jag kör harven så nära plantorna som möjligt. Fy fan vad smidigt.
Och nu är det dags att rensa gångarna i landet. Och det kommer jag göra med potatiskupen. Det här måste man passa på att göra innan plantorna blivit för höga. I och med att man kör med traktorn ovanför plantorna. Annars kan man nog lätt slita sönder de översta bladen om de hunnit växa sig högre än traktorn. Då var det klart med ogräsrensningen och det har blivit dags att vattna. Men innan vi vattnar så ska vi njuta av synen av ett nyrensat tobaksland en liten stund. Så fantastiskt vackert. Det är alldeles strax dags att vattna. Min arabiska assistent vill säga några ord först bara. Hej min vänner! Du tittar på Odla tobak i Sverige. En mycket bra tv-program från Sverige. Du tycker det är mycket bra och vill stötta den här arbetet genom att bli medlem på Patreon. Där hittar du alla avsnitt plus extra material. Där vi delar även med oss av mycket bra tips och tricks så kan vara användbara vid snustillverkning. Det kostar som en liten mellanån ute på restaurangen per månad. Länk till Patreon hittar du i inskrivning. Varsågoden. Och om du vill odla samma sort som vi gör så kan du enkelt beställa från via Big Cartel som vi själva har det i programmet. Länk till det hittar du också i beskrivning. Stort tack på förhand. Vi ses igår. I år kommer vi vattna tobakslandet med vatten från dammen. Och det kommer vi göra med hjälp av en bevattningspump. Här ser ni sugslangen som ligger i vattnet.
Sugslangen går upp till självaste vattenpumpen. Här har vi den. Från pumpen går sedan en trädgårdsslang som har måttet 1 tum. Jag har läst att det är betydligt bättre att vattna med vatten från en damm än vanligt dricksvatten, då vattnet från dammen innehåller mycket mer näring och sånt som är bra för växterna. Det låter ju faktiskt jävligt logiskt. Men framför allt så slösar man inte på dricksvattnet, och det är ju också bra. Förutom vid utplanteringen så vattnade jag inte alls förra säsongen. Det regnade en hel vecka tidigt förra säsongen och det räckte för att plantorna skulle klara sig säsongen ut. I år har det varit sämre med regn och väldigt torrt, så därför måste jag vattna för egen maskin. 40 meter bort har jag skarvat till en halvtumslang. Det är för att slangen ska passa med vattenspridaren och andra redskap. Sen är det typ 40 meter slang till. Och här har vi spridaren. Jag låter spridaren gå 1 timme innan jag flyttar på den. Sen gör man så tills hela landet är vattnat. Det var allt för idag. Nästa gång vi ses så ska jag testa att vattna med blåkorn. Och vi får se hur det går. Men tills dess får ni ta hand om varandra där ute och ha det så himla bra. Tills vi ses i nästa avsnitt. Vi ses igår.